Hi, this is Ronja, and here's my life story in 60 seconds. Jag kommer från Stockholm och har flyttat till UK, till Bristol. Och kommit även till för att besöka Exeter under en dag. Så jag är här för, jag ser den katedralen och jag tyckte att den var intressant. Så jag kom hit och sen blev filmad här. Innan dess har jag jobbat i Dublin i Irland. Och sen har jag även, jag bodde i Sverige i 20 år. Då. Så att och sen min familj bor kvar där. Så ja, ibland åker jag hem också, så det är trevligt. Och sen så, ja, nu bor jag här och sen kanske hittar någonting mer att göra. Så jag åkte runt till London och sen har jag varit i Bath. Så, ja, och vädret är lite annorlunda här än i Sverige också, så det är ganska trevligt. Men ja, annars så åker jag här i fika och sånt här, det är ganska trevligt. Ja, om ni vill se min video in English, so just click on this link.